Och som avslutning en liten uppmaning. Kolla Aktuellt imorgon. Adjö. En av Aktuellts supportrar. Aktuellt är slut för ikväll. Vi lämnar i och med det den något provisoriska studio vi haft de här senaste dagarna. Medan bygget har pågått omkring oss det helt nya studiomiljön. Också ni kommer att lämna den här gula omgivningen. Imorgon blir vi vinröda på Aktuellt. Vi hoppas ni ska känna er hemma i alla fall. Det nya Aktuellt får inte bara en ny snygg förpackning. Nej, vi får också ett något förändrat innehåll. A. Analyser. K. Kultur. T. Tillförlitlig. U. Utlandsbevakning. E. Engagerande. LL. Lite längre. 35 minuter varje vardag. T. Titta på Nya Aktuellt. Börjar imorgon.